Då får jag hälsa dig hjärtligt välkommen till den här intervjun. Tackar. Johan Nord, ny huvudtränare för Forshaga fotboll kommande säsong. Jag tänkte att du kunde börja berätta lite grann om dig själv. Vad du har spelat i för klubbar längre tillbaka. Ja, min moderklubb är Säffle FF och spelar både seniorfotboll, både division 3 och division 4 där. Jag har också spelat division 3 och division 4 med SK Sifala från Säffle. Jag har även varit i så kallade mindre klubbar som Gillberg FF och Värmlandsbro SK. Det är väl där jag har spelat. Och sen så gick det vidare. Jag började träna också. Ja, det var samtidigt när jag spelade aktivt fortfarande så tränade jag Kila IF damlag i division 2 på 90-talet. Efter det sen blev jag assisterande tränare i Säffle FF. Sen hamnade jag ett par år i Eskesäter. Och därefter så blev jag huvudtränare i Säffle FF under 2 år. Gick vidare till SK Sifala i 4 år. Sen var jag i Kubik IF, eller Kubik heter de. Division 1 dam i 2 år. Sen var jag senast i IFK Åmål, division 2, 2019 då. Och nu har jag hamnat i Forshaga. Och nu har vi ju den allra första träningen här bakom oss som du är med och har för laget. Och nu har du varit i Åmål som spelade i division 2. Vad har du för tankar om skillnaderna mellan division 2 och 4? Det är klart att det är jättemånga skillnader. Så är det ju. Det där är det ju pojkar som har kontrakt runt i öronen. Han spelar fotboll i stort sett. Och ambitionsnivån är ju högre och kraven är ju mycket högre än division 4. Men, som jag sagt någon tidigare, att mig springer roll om det är division 2 eller division 4. Jag vill vara i en klubb där man är ambitiös givetvis. Men glädje och gemenskap är det absolut viktigaste. Och när du pratar just om glädje och gemenskap, är det dina visioner som tränare? Att man ska känna glädje och gemenskap och jobba liksom mot det som mål? Ja, så är det ju. Jag brinner ju för det med lag. Lagbygge, lagsammanhållning. Och ja, där kommer vi ta många poäng på. Nu vet jag att Forshaga redan är ett gott gäng här som tränar och spelar, så att bygger vidare på det som föregående tränare har gjort väldigt bra med Forshaga och ja, det känns bra. Vad har du för motto med fotbollen? Om man nu skulle kunna sammanfatta det som ett kort motto? Ja, den har ju förändrat sig genom åren, men givetvis först och främst så en gammal klyscha, men laget för jaget, att det är 100%, det är inte 98, utan tränare, ledare, spelare, allihop, det är 100% det vi gör, och så får vi se vart det tar oss, men klart och gott, 100% inställning och attityd det vi gör. Ja, och som sagt, det är din allra första träning, så att det är väl kanske lite för tidigt att ställa frågor om laget och kommande säsong och allt det där. Men vi får hålla till godo så här långt, och så får jag rikta ett väldigt stort tack för den här intervjun. Ja. Så får vi återkomma i januari när vi har satt sig lite mer. Ja. Och så får vi fortsätta med träningen bakom. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.